Det här är en prinsessa. Det här är en prins. Och vi bor i ett slott. Janne Banan. Vi vill tacka alla kunder som har valt att handla hos oss. Tack vare er så har vi kunnat hjälpa 2 nya fadderbarn. Det här är en prinsessa. Det här är en prins. Och de kan se olika ut. Och vi bor i ett slott. Och de tar oss dit. Janne Banan i Västervik. Din specialbutik för barnvagnar och leksaker.